Hej på er och välkomna för mig Kim Power och Davan Power. Jag tänkte väl det här, det är alltid Davan Power när det är på min kanal. Jag är Davan Power. Ni ser ju hur vackert vi har det här idag. Vi är här vid stranden, sköldpaddusker, Davan, soluppgång och allting liksom. Allt det som det ska. Ja, du är vacker du. I soluppgången är jag ja, vacker. Ja, precis. Vi ska leka lite bus idag. Idag har jag installerat en plugin på min server. Mm-hmm. Vill du berätta vad som händer? Varje minut så kommer alla mobsen som vi ser, de kommer förändras till någon annan mobs. Och vi vet inte vad det kommer bli. Det blir random. Det blir random. Så nu startar den. 3, 2, 1, kör! Bam! Nej, ingenting händer, okej. Okay. Så då var en tanke att du vet, vi ska försöka överleva som vanligt. Och sen så liksom, vi måste ju klippa får till exempel. Eller döda får, hur man nu än vill göra. Liksom, alltså grejen är om vi hittar får. Ja. Då kommer ju de förvandlas innan vi hinner springa fram till dem. Precis, det är det som är grejen liksom. Det kan ju bli en ender dragon, det kan ju bli en creeper. Det kan bli vad som helst, vi får se. Vi får se hur det här överlevandet kommer gå. Det är som man säger, crazy bananas boy. Ja, precis. Som jag alltid brukar säga. Det gamla ordspråket, crazy bananas boy. Det börjar på B och slutar på nana på... Här till exempel, har jag en kyckling. Här, döda kycklingen. Döda kycklingen. Men försök, jag kan inte träffa. Jag har ju något problem. Vi måste ha mat, Kim. Kycklingen. Men jag kan inte döda det. Jag har bara en pinne och försöker mörda den med. Jag är dålig på det här. Jag har en pickaxe. Va? Men varför kan jag inte döda den för? Alltså, det var ju fel på mig. Okej, nu. Jag går och hämtar sten. Ja, gör det du. Var smart. Godspeed. Godspeed, Davan. Tack. Jag vill träffa en fisk. Har vi någon fisk ja, här? Ja, det blir nog annat sen. Det är det jag tänker. Det skulle vara jättekul. Oj, nej, Stone Age. Jag fick se det båda. Test där borta. Skeletttest. Massa skeletttestar. I så fall är alla skeletttestar. Alla hästar i hela världen skeletttestar med nu. Nej, alla mobs. Alla. Jaha, så de förvändas till samma. Ja, alla mobs som är runt omkring oss. Nej, det blev då fladdermus. Jag klagar inte. Och du vet, på natten då kommer ju zombies. Och de zombierna kan ju bli vad som helst. Och alla andra mobs också. Om det finns kossor ute kanske de också blir zombies. Ja. Men det var så jättekul för alla blev fladdermöss och till och med fiskarna blev fladdermöss. Så det var roligt. Jag har det jättebra nu. Ja, det är bra. vänta bara tills de blir något annat. Men du har bara gjort ett hål rakt ner på dö. Hämtar jag kol här också. Nej, det blev några zombie pigmen ischiga saker. Men jag vanliga är hungrig. Zombie piglins va? Ja, det blir det väl. Så de inte blir vanliga piglins tänkte jag. Nej, usch. Är du hungrig? Jag har en rutten kyckling till dig. En rutten kyckling av alla kycklingar. Jag måste ju steka den så att den inte blir rutten. Ja. Jag är så himla exalterad. Tycker det är så kul det här. Jag bara vet aldrig vad som händer. Jäklar vad kol det var. Men vad har du hittat hela? En åtta vein eller? Du, åtta kol? Nähä du, jag har 20 snart. 20. Men what? 21, 22. Hur går det här till 23, alltså? 23, 24, 25. Gud vad du kan räkna. Du är så duktig. Jag du. Kan. Ja, nu täpper jag igen hålet här. Det var du som. Nu blir det blaze. Nu är det blaze. Den hör jag. Den hör jag. Då måste jag nog hoppa ner till vattnet så att jag dör här. Oh Jesus. Va? Oh men Jesus. Då? Där. Fävla. Jag tänker nog simma lite här under tills de är borta lite grann. Bap, va? Bap. Nu är de dumma. Bap. Det är jättemycket blaze här Kim. Men vi måste. Det är eld. Alltså det är så mycket krig men här. Men det kan ju inte eldas i vattnet. Men alltså vad knas. Nej men det, sen är det sån där kjulker här också. Men vad fan blev de kjulkers ja, nu? Ja det blev de kjulkers istället. Nej, nej det här. Snälla nej, sluta mammas pladusk. Moster. Ja vi drar, vi gittar. Vi måste hitta mat. Ja men hur liksom när det är bara en massa snuskepladuskar här. Ja vi kanske kan vänta lite på att de förvandlas till några grisar eller någonting. Åh det skulle ju vara någonting. Pladusk, titta på oss. Ja. Jävla pladuskare. De är skitmånga. Ja men det var ju kossor och får allting från början ju. Nu blev de sådana där, då kan vi döda och få fruttet fläsk av. Jaha, sådana, sandzombies. Ajedå! Ajedå! Dör du? Nej men jag har två hjärtan. Ah, bebis! Spring bebis! Davan, baby boy, spring! Kom bebis, jag ska hugga dig i vattnet! Oj, nej, det är inte kyrkor! Nej! Åh, gud vad det lät! Allihopa på en och samma gång! Nej, men herregud, jag måste kuta från dem där nu. Ja, jag med. Alltså, vi bara drar. Vi gittar. Vi har två hjärtan, det blir bra det här. Det löser sig.
Någon hade hamrig. Hade vi inte en öken där borta? Vi kollar ifall det finns ett tempel här borta. Blöt. Oj, nej, det blev inte guardians. Nej, men kan vi inte döda dem? Nej, alla är ju äldre guardians igen nu, ja. Nej, men herregud. Då kommer vi få sån här mining fatigue om vi går nära dem. Det vill jag inte, tacka som frågar. Nej, klättra upp på berget, vi skiter i dem. Men hör dem på. Jag hatar dem. Alltså, får man mining fatigue? Nej, men det är inte här uppe också. Nej. Då kan vi inte hugga grejer på en 5 minuter typ. Måste nej. Vi dricka mjölk? Ja, det vill vi inte. Det kan vi inte hur som helst. Och så kommer det sån här jävla... Nej! Nej! Vad händer nu? Det är Butz! Jag dog av en kyrk... Ja, nu blir det Butz, ja. Jaha. Du kan TP till mig. Uppe. Ja, om jag gör det. Du kan TP till mig om du vill. Ja, det kan jag. Oh! Du är så galen med alla fladdermöster. Det är en fisk där nere! Ja, men ska vi döda den då? Ja, om vi hinner du. Ja, döda den, Kim! Se. Nej, men det blir alla kossor. Ja, men det är bra, vi kan ta mat. Det är jättebra mat. Det håller på att döda, alltså. Shit. Skydda och döda kossorna. Ja, du menar så, ja. Jag tänkte att vi måste göra svampsoppa. Ja, det är i och för sig bra, men vi får ju kött här. Kommer det där fiskkossan? Fisksvampkoss. Måste döda svampkossan. Svimpsvampkoss. Jag har 7 kött. Gud, jag har också 7. Gud vad vi ska grilla nu. Ja, nej, det blev de åsnor. Eller mulor, ja, blev de ju. Gullsar. Det kanske vi kan få läder av. Så kan vi... Nej, man får inte läder av dem här, va? Nej, jag vet inte. De är gulliga i alla fall. Och nej, jag hade inte tillräckligt att göra. En förmassa. Alltså kolla vattnet, Kim! Har du sett hur mycket... Ja. Alla fiskar blev såna här. Jag vet, det är så roligt. Det, ska det betyder att vi inte behöver... Vi ska inte vara här, Kim. Om någon sekund bara så kommer de här bli något annat. Mm, sant. Jag vet inte vart du är, men jag krutar ut i öknen. Oj, nu blev... Oj, nej, nu blev de guardians eller så här. Ja, vanliga jag guardians. Jag drar ut i öknen. Jag ser ditt namn där borta. Yep. Jag ser inte ditt namn, men jag går ut här. Ja, gör det. Jag tänker, jag måste grilla och nu blir det snart natt och då kommer det ju vanliga zombies också. Vi kanske kan hitta en by. Ja, men det bara går rakt fram. Exakt, det bara går rakt fram så hittar man en by. Heter man Davan, då gör man så va? Ja. Davan kan allt. Oj, ett läskigt hål här. Oj, nej, nu är de såna. Vadå? De är höjsar. Arga höjsar. Är det arga? Jaha, så. Det var en läskig grott här var det. Ja. Alltså jag måste äta så in i helvete just nu. Nej, så ska man inte göra. Jag har lädermössa. Men alltså, nu blir det natt. Och det här är typ ingen riktig öken. Det verkar vara en strand. Ja. Ska alltså det är ju typ båt? Här. Ja, eller ja. Det kan vi göra. Annars har vi ju den här akacia-biomen här. Som det kanske ska finnas en by. En by, ja det är sant. Mycket berg är det ju. Ja. Nu blev de sådana där, nej. Ravagers. Nej men gud vad många de var. Ja verkligen. Jag önskar man kunde få, nu blir de pandor istället. Ja, det har jag inte så mycket emot. Nej, ska vi båta oss eller ska vi springa iväg? Alltså, gud vad dimmigt det var här nu. Vad tycker du, jag vet inte där van. Jag blir nervös. Vi har ju också en grotta här. Ja, fast det finns ju fulisar där. Mm. Ja, och där de fulisarna kanske blir massa creepisar. Fisken! Ja, men springer vi ut här i mörkret? Nej, och det är snusk, platt snusk. Och det finns massa mobs överallt. Men då kör vi väl och åker ut här. Vi åker ja, längs jag tror med... det bästa är. Jag ska bara springa ut och titta. Nej, det verkligen är. Nej, va? Vad händer du? Den skjuter på dig. De var ju under marken typ på skjuter. Sen ja, skjuter de på det... stackars delfinerna också. Det är ju som det är grottor där under, så det är zombies och skit här under som har blivit ja. Elder Guardians. Snap! Nej, alltså du skojar! Alla kom ju hit också! För de vill inte vara i vattnet! Åh, pladuskesnusket är real. Ja, nu får man inte titta. Nej, jag körde FN för att se. Oh, hade laddelelula. Har du trä på dig? Ja, men jag har trä. Ja, ja jag kan göra båt. Nu åker vi båt. Nu, jag har gjort båt. Då drar vi då. Hej, kossorna! Ja, titta hur mycket den, mat vi får. Ska vi döda den nu? Den har jag ju ingenting emot, då, visst. Ska vi fixa lite mat då? Ja, du. Men alltså, du ska vara en kossa, ditt fula spindeläckel. Fy fan, vad kul det var att alla teleporterades hit, för de vill ju inte vara i vattnet. Ja, exakt. Du är bajs. Jävla mycket. Du är bajs. Du ska, du ska inte vara en creeper, du ska vara en kossa. Men det är ju för att de spånar precis nu. Jag önskar att de här vore kossar. Nej! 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 Varför är ni i vattnet för hela turen så här?
att de har varit fiskar. Alltså vad snyggt det ser ut. Vad snyggt det var här. Men så bara lyser det där ute. Som en delfin. Som man skickar ut så här facklor, vet du, så här lyktor som flyger. The apocalypse is real. Nej, vad händer nu? Jag äter mat. Nej, men jag åkte ur. Jaha, du skiftade. Ja, jag måste ha gjort det. Häxor! Hej då. Ha det bra. Alla fiskar blev häxor. Kolla, de dyker upp i vattnet. Jag ser det. Så jävla rolig plugin där. Och så blev det så läskigt också med all dimma mitt ute i vattnet här. Ja, det är jätteläskigt. Alltså, nu är vi ju mitt ute i ingenstans här. Bara dimmigt. Tänk om det kommer med värsta creeper-havet här nu. Det här var skitspännande. Ja, det blev det. Det kan ju komma upp massa fula grejer ur havet nu. Du har ö där borta till höger. Oj, nu har jag Samus. Oh. Det var inte så mycket hänga julgran här inte, men... Jag tror det är två små öar bara. Ja, jag tror också det. Hej spindeln! Vad ska du bli nu spindeln? Titta på spindeln. Vad ska du bli nu, blir stor? Ja, vi ska se. Om vi stannar till och tittar på spindeln så ska vi se vad den blir när den blir stor. Det kanske blev en... Nej, en creeper där så står det lurar också. Ja, alltså jag är ful. Vad står det glor? De blev fiskar! Nej men, alltså, när pufferfish galler. Pufferfish blev de, ja. De är ju skitfarliga. De är ju, de är ju poison. Ja, jag hör dem. Är guardians. Nej, de här snusk. Bläckfiskar som dör av guardians. Ja, för det är ett tempel här, så att... Det måste ju vara det, ja. Nej, det var jag så, då. Mm. Så att de är ju all natural, så att säga. Men fan, vad det är jävla berg här, då? Din ö... Där, då, creepen blev en... Nej, det blev sådär yxly. Här vill vi inte vara då. Och så ser man det. Nej, för fan, äckligt. Man såg dem bakgrunden här. De bara ja. Kom upp i vattnet och snuskade sig. Det där är ju den, det är den värsta mobben i hela Minecraft. De är så jävla håller jobbiga. Faktiskt helt med. Jag hatar dem. Därför är vi där. Vad ska ni bli då? Vad ska ni bli när vi blir stora? De blir säkert shulkers. Jag lovar om de blir shulkers. Nej, det värsta tänk bara. Snuska. F-off, precis. Nej, det blir kylker. Ska vi bara springa i land här? Ska vi se. Ja. Månen åker ner snart så det blir snart dag. Ja, gör det. Ska vi bara köra? Nu kör vi, nu köttar vi. Japp. Jag har sju mat på mig. Vi har säkert åkt runt, hör du. Så vi är ju säkert på samma ö. Fan vad roligt det var. I promise. Det lyser i och för sig där. Vi kanske har varit där redan. Ah, nej, det är en piva. Åh, oh, nej. Oh. Eller? Är det eld? Nej, det var eld. Det är eld, ja. Ja. Fladuskesnusk är allt jag säger. Men du vet, om man bara springer rakt fram, då kommer det är Arnold här, då kan vi få järn. Va? Men då blev alla Arnolds här. Nej, men gud, ja, fina de är. Döda Arnoldsarna. Du är allt för tuff där. Fan, du är tuff. Ah, nej, jag råkade träffa fel. Oj, oj, oj. Nej. Oj, oj. En blomma och en liten järnebit. Han är däremot, han är skitarg på mig. Åh nej! Grisen är arg, den vibrerar! Arg gris. Du får inte vara där nere, de blir jag arg då. Offra livet för fyra järn gjorde jag. Alltså, vi bara gittar då. Nej men, nej men titta Bebben! Nej men Bebben slår alla andra. Den zombifierad sån Bebben. Ja, tack! Äta mat. Hörde, nu får ni ge er. Nej. Till öken. Vi går till öknen, Kiam. Alltså, vi är ju på samma ställe, jag lovar. Nu är alla fiskar, tror jag. Jag tycker jag ser en fisk som är förvirrad på land. Åh, gud vad skönt. Nämen. Lilla förvirrad fisken. Det blev alla lax. Jo. Jag håller på att titta ner här. Åh, det här verkar vara bra öken. Här känner jag på mig att det finns bra grejer. Hur är det? Här vill man gå mellan här. Det här ser magiskt ut. Speciellt när du... Åh, fy fan, fint var när du gick där. Med shader och allting, alltså. Du kan allt. Hej, hönor! Åh, ja, skratt. Den har jag ingenting emot. Snösk! Aj, nu skjuter de. Aj. Men pladusk, snusk, aj. Jag går upp här på berget, då. Ah, nej! Nej, det där är nej. Också äcklig. What? Jag tror aldrig jag träffat en sån där. Nej, de finns bara i mansions. Och sen är det, han är raider har han. Och sen är flaggan där. Jag vill inte vara där. Var är du nu? Där är du. Jag kommer. Alltså snart, när, nu ser man ju att nu håller solen på att gå upp. Det är mitt mål, att vi ska se om vi kan överleva. Du har ju tyvärr redan, du är ju redan dött tyvärr. Men jag har en sån, ja det var, kanske var en sån som blev en sån där. Så det var raiders här kanske. Ja, nej nu är det squids, nu kan vi springa. Ja, skönt, så blir det dag. Nu är livet jättebra. Känner du hur livet är bra nu? Nu känner jag att livet är bra, för jag har inte så mycket mot squids, ja.
Nej, de är trevliga. Snart kommer de dö allihopa, stackarna. De skvätter lite i ansiktet, men det är lugnt, ser du. Oj, här var det jättedimmigt. Följ med mig in i dimman, Davan. Gick vi åt fel håll? Gick åt varsitt håll, ja. Ja, det gjorde vi. För jag tyckte det var lös, så då tänkte jag att det kanske är en bil borta. Vart är min dimmiga kompis då? Motsatt håll. Dim kompis! Nu är alla Endermun. Det är de. Är det Davan? Jag ser det inte. Nu är det inte tillräckligt. Vad i hela satan? Alltså, herregud! Som att det här hände liksom. Nej, det där var jävligt oväntat. Ja, det var jävligt oväntat. Det var verkligen once in a lifetime här alltså. Ja. Nej, men de verkar inte bry sig om. Nej, de har liksom ingen AI de här. De rör sig. Nej, de är bara. De bara. Ja, de är inte. De har aldrig använt sig spelet. De finns liksom. Men... Ja, okej. Okay. Nej, men nu blev det pandre igen. Ja, men du Davan, även att du inte är här så tänker jag att det får vara nog nu. Ja, det var kul! Solen är uppe, vi överlevde och det är pandre. Där är Davan! Hej! Oj, de rullar! Ja, det gör de. Helt knas. Nej, men, och sen är det is där borta. Vad är hela? Jaha. Ja, nej, det är inte dåligt. Nej, men tack så mycket för att kolla på den här videon. Det var väldigt kul att få upptäcka det här. Och jag var den enda som överlevde hela natten. Det var det. Tack så mycket för att kolla på videon. Stay strong, power. Hej då! Hej då! Åh nej. Äckel! Bort!